Boende? Jag gör den här efter en fråga. Jag köpte Skärholmen, Vindvreten någonstans och räknar sig själv. Det blir trökande fram till avfarten i Slagsta, där det ganska länge tyvärr blev stående en bil. Trasig. Den har man nu flyttat på, så det är en hinder kvar i riktning mot Södertälje.